Jag vet inte hur det ska gå för att vara helt ärlig. Jag tänkte att vi ska spela CSGO, sjukt hype på det alltså. Men vi ska surfa, vi ska inte så hoppa in på D2 och så här langa lite autosniper och sånt. Utan vi ska surfa på riktigt. Och det är någonting som typ så här fett kul. Alltså jag kommer ihåg när jag surfade för 2 år sedan. Liksom, det är på riktigt. Då var det, jag skulle till Grekland, jag skulle till Gotland, alltså jag skulle någonstans. Och jag skulle vara borta typ en vecka, 2 veckor, så jag bara måste ladda upp videos under den tiden. Alltså jag hade spelat in typ 100 videos, jag menar jag laddade upp 2 videos per dag, jag gör det fortfarande, hallå. Och jag skulle redigera alla dem, fixa thumbnail, fixa allt det, redigera. Ni som också gör YouTube-videos, ni vet att när man renderar en video, alltså när man redigerar klart den, när man ska komprimera till MP4, det dödar datorn. Alltså CPUn går upp till 100%. Jag tror inte det spelar roll ifall du har bästa datorn i världen, utan den går liksom upp till 100%. Och man kan typ inte göra så jättemycket annat på datorn. Man kan typ såhär sitta och chilla, kolla på YouTube-video och sånt. Eller spela CS, för CS går faktiskt, det gick faktiskt att lira. Man får inte såhär jättehög FPS, men det funkar. Och jag bara, men jag kan inte lira matchmaking liksom. Så att jag satt liksom såhär surfade lite. Klockan såhär 3 på natten, jag väntar på alla videos att rendera klart. Och jag satt och surfade och bara lyssnade på någon såhär skön translista eller någonting på YouTube. Och det var fett soft alltså. Men det var liksom såhär länge sedan. Jag kommer inte ihåg hur man gör. Och jag kommer första gången jag surfade, jag bara föll som en sten. Jag bara, vad är det som händer? Jag vet inte hur det ska gå med folk. Jag har verkligen ingen aning alltså. Men i alla fall, vi ska köra nu idag. Jag hoppas ni är fett hype alltså. Vi får ni på kanalen, ni får inte glömma bort. Prenumerera så att ni inte missar framtida galna videos eller såhär livestreams och allt möjligt. Hej, hallå, kolla. Nedas 2 har kommit. Ey, vad soft alltså. Jag kommer ihåg, jag läste att de hade tagit bort den från såhär Mappool. Kul att de släppt 2an. Shit, vilken jobbig grej. Av alla banor man kan såhär göra en remake på. Eller såhär update liksom. Så Dust 2 måste vara den absolut värsta för skaparen. Fy fan, drömmen. Eller mardrömmen alltså. En riktig mardröm alltså. Men alltså, vill ni att vi ska lira på nya banan? Alltså typ såhär, gör en video första gången och kör den. Droppa en like alltså. På riktigt, ifall jag ser att några vill likea och bara tagga det, så vi gör det. Då kör vi en first impression på Dust 2 alltså. Jag känner vi borde hitta en lobby där det inte är några spelare inne, så att ingen kan se hur hemskt det här kommer gå. Så att ifall det typ står 0 av 100, det är perfekt liksom. Kan vi söka typ surf noob. Surf I suck. Surf please no hard. Yes thank you mister. Hittar vi, nej okej, ifall någon som vill skaffa en sån server så det kommer få mycket medlemmar. Ej hallå, kolla. Jag känner igen banan. Tyvärr känner jag igen den av fel anledning. Jag tror jag känner igen den av anledning för att jag säkert sett någon så här taskig typ så 18-åring sitta och bara så här klanka ner på någon så här stackars 8-åring som gjort sin första YouTube-video. Det här är riktigt så här. Ifall man har en YouTube-kanal som går ut på att vara taskig mot andra människor, då har man gameplay på den här kartan i bakgrunden. Legit alltså, spikat. Okej. Alltså det här ser ju läskigt ut. Man vill ju inte gärna vara laggas ut så här, bara hoppas på det bästa liksom. Men alltså hur är det? Ska man satsa på högt upp? Det här är jäkla spöken, oh my god, han dog. Har vi andra spelare? Kolla, vi är chillblast.com. Soft nu gav den. Oh, jag går inte in på den här hemsidan, jag vet inte vad det är. Det var hans namn, förlåt. Folk som har sådana namn alltså, okej, hoppas. Okej, vi har inte sjunkit. Åh, vänta, vänta. Vi har inte sjunkit som en sten, gott folk. Just, man måste så här röra så här mycket som man ser så här proffsig ut. Första försöket. Vi är döda redan, hur kan man respawna? Måste vi springa nu? Har vi tappat våra glidarskor? Nu får vi springa. Snälla, kan någon döda oss? Vad gör vi med vårt liv? Okej, tack. Jag bara, vad är det här? Okej, nu kör vi. Okej, nu ska vi se till att få det hända. Vi ska få det här att hända. Jag är taggad. Okej, kan vi testa en sån imitation på såna människor som bara såhär. Jag har precis vaknat upp. Jag hatar livet. Jag ramlade av min stol. Klockan 7 på eftermiddag och käkade nudlar. Men nu ska jag kolla på den här människan. Han är glad jag har en YouTube-video. Han filmar med sin iPhone, men nu ska jag hata på honom. Är den här ungen? Hur vågar han göra så här? Glöm inte att köpa min tröja. Vi hatar på allt och alla.com/rabattkod är fuck life. Det har ni, ifall ni ska få sånt tröja. Okej, det här, ärligt talat, jag ska inte göra det här, gick helt bra. Ni sitter säkert här med bara du Edge och du suger fett hår på att surfa. Och du suger fett hår på att roasta 8-åringar. Jag får helt klart kolla på lite mer inspiration, bli lite bättre. Men annars, surfa. Oh my god, jag lyckas läsa. Jag tror vi slåkar. Nej, det här var inte så tokigt. Det här var rätt legit alltså. Det här var ju skitkul. Varför har jag inte gjort det oftare?
på riktigt, varför inte gjort det oftare? För när jag gjorde, när jag hade min surfkväll, då var det just att jag höll på för... Jag som var så glad. Det gick så bra. Vi hade bra flow, vi hade bra feeling. Och sen dör vi. Och sen dör vi legit alltså. Jag orkar inte. Oh my god, kom igen, kan vi lösa det? Kan vi, vart ska vi någonstans? Är det hit vi ska? Okej, vi åker på. Oh my god, vad snabbt det går, vad snabbt det går. Kom igen. Vart ska vi? Nej, är det där målet? Var det där målet? Jag orkar inte, vilken bättre face. Vi var så nära, vi var så nära alltså. Okej, vi kom rätt långt på den alltså. Det var inte helt tokigt, Vi testar köra en annan. Det jag tyckte om den var chill bana faktiskt, den var rolig. Dank Surf, alltså det här kan ju bara sluta dåligt. Man ska aldrig trycka på som en dank i namnet alltså. Oh my god, den här banan ser vidrig ut. Oh lordy. Vart ska vi? Jag har inte ditat av. Ifall det är någon sån här YouTube-hatare hemma som bara känner jag behöver lite nice video att roasta till liksom. Och bara hata, alltså legit, det här ser bra ut alltså. Kolla på det här, folk kommer vilja. Okej, jag kanske inte på, kanske inte, jag skojar bara. Men hur ska man ens komma på, jag känner mig som en tjock sköldpadda. Riktigt, jag bara alltså, jag försöker hoppa, det går inte. Den här, jag ska vara ärlig, den här banan sög. Alltså vill man surfa, man vill ha den där fin bakgrunden. Man har en sån här skön strand eller något, inte så här neonblått tonårsrum. Jag kommer ihåg en grej. Det finns någon bana som heter Surf Fruits eller något. Det är typ så stegbad. Man kör typ ett varv och sen så kör man nästa bana, typ 1 2 3 4. Den banan, det var värsta jag kört. Alltså det värsta jag någonsin har kört. Det var typ, jag kom typ så till femman eller någonting. Var det 3:an, 5:an, 6:an, någon av dem alltså, så här röd. Det var hemskt. Det var värsta jag kört. Alltså, jag kommer ihåg så här 40 stycken människor där bara trängde så att jag kommer förbi, ingen klar alltså. Det var så panik. Så hade en polare som kom in liksom. Jag bara invite, bara men jag gör ju det. Jag bara visst. Alltså jag körde igenom det på 30 sekunder. Jag bara, vad håller du på med? Jag fattar inte hur vissa människor kan vara så bra på surfa, så helt galet. Alltså den här banan sög, jag har ju suttit där en kvart och väntat på att laddas. Alltså jag är 100, jag vet inte vad det här är. Det är jättetråkigt. Medan vi ändå sitter och väntar, varför tar ni inte och lägger till mig på Snapchat? Där har ni Snapkoden, gott folk, L22Sweet heter jag, eller så kan ni bara skanna det där med telefon. Bara ta upp den och bara öppna Snapchat, bara håll in. Jag tror man ska göra såhär, man ska typ ta upp den, kolla här. Man måste typ såhär hålla in på skärmen. Och då kommer den typ så här, typ som man ska ta ett filter. Och då så kommer den bara såhär, se Snapkoden som bara lite. Hur rätt som helst alltså. Ej gudarna prisas och tutti frutti mannen nu kör, okej. Nej, vad är det här? Jag snackar precis om inte ska ha någon jäkla lysande tonårsrum. Och så man kommer in i det här alltså. Oh my god, det där är ju panik. Vad är det här för hemska? Varför ser banor ut så här? Vem vill hänga i en sån här miljö? Känner jag liksom. Det är så här. Det ser så här deppigt ut. Man blir så här, det är så här Matrix, legit. Man bara langar slangen in i bakhuvudet, så bara hoppar man in i simulationen liksom. Det är redan, vi bor redan i Sverige, det är mörkt nog redan, man vill inte langa på det här. Och jag behöver inte prata om vad som händer här. Kom ihåg, jag är verkligen sämst på surfa som jag sa. Och så bara landar jag, det sa jag. Alltså man säger bara, jag är dålig, det är då man klarar sig. Det är dock inget tips som jag ger. Snälla gör inte så, det kommer inte sluta bra. Det kommer sluta med depressioner. Åh nej, där var tjocka sköldpaddan, legit. Vi kommer upp och sen bara flappar vi det. Alltså det är det värsta som finns här surfgrejen. Det bara flappar sådär, det är så sugigt. Åh, kom igen, nu är vi varför gick det så bra den här gången? Alltså varför hade vi typ såhär turbobettan i ryggen där liksom? Vi åkte skitsnabbt. Och sen vissa gånger så åker man hur långsamt som helst och bara Det var jobbigt alltså. De sitter och spammar ut sin Discord, alltså jag är inte deras Discord, jag är den vår istället. Men L22 Discord, det finns en länk till den i beskrivningen alltså. Så checka in det, L22 Discord, det är nice alltså, det är bra grejer. Vi har musikbot, så att det är fan när vi kommer in och lyssnar på Hard Rock Hallelujah så joina alltså. Vi tar random vapen, oh my god nej, vi fick en negev. Okej, nu kör vi surfa med negev. Är det så här man ska göra på riktigt? Den här snubben, han också negev va? Eller den två, är jag också negev? Det är så man ska surfa. Ifall ni surfar och inte har negge framme, glöm det alltså. Det är negge som jag tror inte vi får bort den negge. Jag tror legit det är negge som gäller alltså. Men jag, vilken panik, jag orkar inte. Åh nej, jag tror inte vi kommer klara den alltså. Jag hoppas att negge är det som kommer hjälpa oss. Men jäklar, Alexander håller på att sitta och spektera. Bara langa gratis. Langa gratis och klar, men där alltså. Jag hoppas verkligen att han inte ser vad som händer. Men därför jag... Are you ready for this, G? Yeah? Come on, I'm born ready. Okej, okay, vänta. Okej. Okay. Boom. Ja, vänta. Ja, lite. Nu. Usna. Ja, du kan låta. Boom.
Nu börjar jag. 2 plus 2 is 4, minus 1, that's 3, quick mass. Quick mass. Look at your force. Alltså, raw force. Alla ingen aning vad jag snackar om. Boom. Det kommer bli kul. Alltså jag orkar allt med det. Alltså det är det bästa. Vi hoppas i alla fall att ni tyckte om att se när jag sög. Det här var värsta sätt. Jag är ledsen ifall era ögon blöder. Alltså jag skickar fakturan till mig, vi löser det. För det här var jobbigt för att kolla på. Alltså. Jag bara följer som en sten, hoppas mig själv på det hela tiden. Alltså. Men jag skickar det så det var alltså. Hoppas inte jag har videon. Ifall jag gjort det, glöm inte att trycka med fet tumme upp. Så syns vi i nästa video. Hejdå!